Here I'm arrived at Sjunkviken on Fjärdlång. I am doing a short stop here. Then I'm going to pick up some crew at Dalarö. As usual, I want a dinghy on the gangway. The safety line on the stern anchor. As usual, I prepare with my two 15 meters shorelines. And the ladder is already prepared with 2 steps, so just fold it out. I only need fenders on the starboard side. Jag är nästan på dig, tror jag. Det var så svårt att se idag. Det tror jag framme, va? Man åker alltid utåt lite när man drar åt ankaret. Ja. Orkar du dra in han lite? Va? Ja, då får vi upp, borde få baken lite så vi inte är... Jag ska...
Han får hålla en stund. Orkar han hålla? Han är tung. Ja, lite tyngre än vad. Jag skulle ha lite luft i den här fänden. Ja, den ser lite ledsen ut. Den ena här är inte så... Den kan vi kosta på den faktiskt. Ser lite dåligt ut. Och han fyller sig själv. Ja. Så. If you haven't seen Throw an Anchor Like a Boss, you must see it. I'll leave a link up here. Den greppar ingenting kanske.
gonna pick up some more crew. So we're leaving the friends and go to Dalarö. Den långa kan vi lämna. Den har väl ingen större nytta av. De andra kanske kan vara bra att ha. Eller? Nej. Jag står ju på kort på brygga där någonting. Nej, vi lämnar dem, det är lättast. Och den där är stökig. Ja, i alla fall tom toan där för. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. Thanks for watching. Please leave a comment. That's always nice. Bye bye.